64 kilometer kvar i batteriet. Oj, oj, oj. Det är nästan bara påbörjat nu batteriet. Och vi har kört ganska långt hittills. Men det är på dig jag tänker i hemlighet. Sovind och vatten, höga berg. Okej, nu är vi i lilla Luleälv och tänkte passa på att tanka. Vi går bort till dammen. Ja, här kommer lite energi som vi idag har använt till vår bil. Tagit oss med elbil från Kiruna nu ner till Jokkmokk. Mina drömmar bär dem. Ja, det.